gurkans, vet du, vad kallar man det för? Defran. Defran. Vad är du? Ja, starting game står det för mig. Starting game! Mm. Vi startar gamet! Ringer du? Ja. Jag tror du ringde dem. Jag kör då. Ända gamet och så vi startar. Ända gamet. Ja. Det är det jag gör. Jag sa ju att jag gör det. Ja. Nej. Funkar det nu då? Jag kollar, jag kollar det. Okej, nu är det svart, men svart. Men gurkan där fram. Den är skit, för jag har testat den. Är du nöjd över den gurkan? Ja. Är du nöjd över defranen? Nej. Jo, men den är bra. Vill ni ha den här sen kod subba så jag får 1000 sub. Så jag får ställa sen sub så kan jag lägga ut den här sen kod. Ja, men jag får man få. Och nu kraschade det. Är du seriös? Ja, det kraschade. Är det kraschade? Jag förstår inte om hela den. Säger att det funkar, det är kreativt. Ja, det funkar kreativt. Men jag måste ta om den, för att den laggar ut helt. Banana. Banana och nana. Hörrni. Banana och nana. Winni, inni, inni. Jag kan inte sjunga den. Nej, men nu kan jag se aldrig dator, spela på sin dator. Kickchatten skriver, kan du? Så vet jag inte mer. Kan du hela den? Varför är det så jävla uppstörd? Det är där! Jag går ju in i dig nu. Gurkan. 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 Han svarar inte på mig. Respektlöst. Gurkan. Hallå. Jag vill spela med gurkan. Jag gör en video. Nej, men jag vill gärna spela med gurkan. Gurkan. Ja. Ja, du är kvar. Ja, men kan du akta på dig? Vänta. Gurkan. Jag ska gå in i gurkans värld. Och då tänker jag köra med gurka, Gustav och... Så... Ja. Det var inte så. Nu kan jag tänka... Så nu gör jag.
Jag spelar in. Han har inte 100 000 subs. Så ni vet. Så tänker vi köra lite där fram. Ja men jag fattar. Så kör vi med han. Likea, kommentera och prenumerera och button. Så får ni checka in videon. Checka på hotell. Jättebra. Dans. Du. Nej, så nu går. Åh, inte gurkan. Han bara, inte gurkan. Gurkan. Onna. Nej, inte gurkan. Vilken värde. Banana, onna, ner. Bra. Är det något proppant där? Nej, det är propant. Jag spektatar. Nej. Och du skulle bara veta hur lång tid det fixar att fixa alla settings och så. That's a little bit time. Aj, zombie. Nu vet det. Jag vill. En gång grej. Rätt snarare med mer. Resten då, jag är Kevin the Cube! Är det? Ja. Nej, jag bara måste vara sån här. Dun.
dun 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 Du, jag kan se dig, Gustav. Gustav, jag kan se dig. Jag kan se båda. Albin dansar dig på dansen. Och du spammar med... Du skjuter med en SMG under dig nu. På golvet alltså. Golvet under dig. Du under dig? Nej, det är inte. Fast jag är faktiskt under dig. Jag är liksom såhär längre ner. Nej, nu är du på samma höjd som mig. Alltså det finns ingen chans. Hej! Du springer förbi! Du springer förbi, ja.